Finns det någon favorit? Nej, de är nog lika stora favorit bakåt. Kom igen nu! Det är bra! En enorm tjurröstning. Och Stefan var först i mål. Filip, god andra. Nu ska vi se om vi har andra. Kom igen nu! Ja, kom igen då! Där! GMT. Var lite publikstöd då! Kom igen! Ruskigt snabbt ifrån! Ut bara i mål! Det ger allt för den här jätteövningen. Jävligt snabbt idag som jag så förstår man. Tilltal är redo! Hållman är redo! Klara! Välja! Kom igen nu Jonas! Kom igen! Publiken var inte redo så då hjälper jag till. Kom igen då! Kör vi! Kör Jonas! Kom igen! Ja! Kom igen! Bra! Riktigt tjurigt. Tar vi nya tag och kör vi på. Kom igen! Som sagt, det är 130 kilo. Kom igen nu! Kör nu! Ja! Kom igen, lite stöd från publiken. Kör på det, kort på! Kör på! Direkt igen! Bra, kom igen!